Jag har hittat några damspelare i dam A här ju. Jag får fråga Linda, väljer vi ut här och frågar. Hur har det gått för idag? Det har gått bra. Vad innebär det? Nej, vi passar så mycket och sånt. Vi är inte tillfulla ihop och bra. Ja, ni har fått ihop spelet bra menar du? Ja. Ja, det är härligt. Hur har det gått då resultatmässigt om man säger så? Första matchen förlorade vi 3-2. Mot? Nybygde. Nybygget? Ja. Det är de från Kungsbacka där ju. Ja. Ja. Och det är den enda matchen ni har spelat eller? Ja. Ja, vilka möter ni här nästa? Långared. Okej, Långared Boys. Ja. De som har den där Svante i laget är. Ja. Ja, men vad bra. Vad tror ni om fortsättningen då? Jag tror vi ska vinna. Ja. Ja, det har ju gått bra hittills för er i serien faktiskt. Ja. Så att, och... Nej, men lycka till Linda. Tack.